Välkomna allihopa till den nya serien Jakten på Zlatan. Det här är alltså säsong 2 eller FIFA 16 edition, kalla det vad ni vill. Men det är den här serien där vi ska försöka få tag på Zlatan utan att köpa FIFA points och utan att köpa FIFA coins. Ni ser där uppe, jag börjar med 500 coins, jag har 000 i rekord. Och det här är alltså det laget jag börjar med. Och ni kan se, jag har inte så bra spelare, men det är det vi får rulla med. Vi har en del packs här. Ska öppna dem. Oh, det är alltid bra med lite guld. Och rare-spelare. Okej, tack så mycket för informationen. Alltså det sjukaste är, tänk om jag får typ Zlatan i de här. Inte för att jag tror det, men tänk. jag borde inte tänka ens. Kom igen nu, Harry Kane. Give me something. Oh my day. Griezmann, kan du göra bättre än Harry Kane? Det är en rare. Oh, alltså ett bronspack. Vem vill typ ha det här? Oh man, det här är ju skämmigt där. Jag vill inte ens gå igenom dem. Zlatans pris just nu, det kan säkert ändras. Och han ser inte allt för dyr ut. Men det är självklart i början av Ultimate Team. Och jag tror han kommer säkert höja sitt pris. Men runt, om vi säger 400 000. Om han stannar runt det priset så är det möjligt att få honom utan att köpa coins eller så här fuska. Fuska till sig Ibrahimovic. Och det är det vi ska visa att vi kan göra i denna serien. Detta är alltså det laget jag kommer köra med. 42 i kemi och ja, jag får göra så gott jag kan. Okej då, Rossognieri. Du blir alltså min första... Okej, nu märkte jag att han har Messi på topp. Åh, men varför har man det? Han är division 10. Känns som passningsspelet är väldigt viktigt i det här spelet. Och alltså jag menar i detta spelet så är det självklart viktigt. Jag menar i FIFA 16 är det extra mycket viktigt. Okej, Messi, Messi, Messi! Jag har spelat det. Come on. Det är väldigt bra. Väldigt bra. Och så petar den. Åh, man, jag försökte sweata. Så ner där. Ut på kanten. Och så mål! Come on! Yes! Var det mitt första mål? Var det mitt första mål? Det var officiellt mitt första mål. Alltså, jag höll på att fixa mina volyminställningar och så höll han på nästan att göra mål. Skottfint här uppe. Springer här. Han springer, löper, direkt skott! Oh, kom igen! Peta in den! 2-0! Vad gör hans målvakt? Kolla, det var en bra räddning, men han står ju bara där. Okej, i och för sig, det, jag vet inte. Nej, men jag skyller ändå på målvakten. Kom igen. Mycket bra. Och så trippeltapp! Oh, nej, kom igen! Ah, jag har lite bollar. Skott fint här. Ah. Nu, peta in det. Nu då. Nu då. Tredje gången gill, fjärde gången. Jag vet inte vad det är. Det var riktigt E-AIDS. Helt seriöst. Jag hade blivit riktigt sur om jag hade släppt in ett sånt mål. Han blockade två gånger innan jag petade in den. Alltså, kom igen. Dra på skott där bara. Lionel Messi. Vad ska du göra? Hoppa. Målvakt. Nej, nej målvakt, ja, ja. Sen utsparken ville jag inte att han skulle göra. Det gjorde han automatiskt för den hade redan sparat. Han fick ett mål alltså till slut. Messi igen, det här är inte bra. Målvakt. Yes, ta lugnt, håll i bollen. Ja, den här killen, han är grym. Downing, Downing. Bra spelat, kom igen, nu. Nej! Ah, bra, så stoppar man Messi. Nice! 3-1 då blir resultatet och definitivt en välförtjänt seger. 3 poäng i division 10. Nej, EA. Nej. Suarez är 90 rated medan Zlatan är 89. Nej, nej, jag accepterar inte det. Motståndare nummer 2 har ett fullt non-rare guldteam med 100 i kemi. Toxic Panda behöver det. Där. Och så peta in den! Oh, vilket kyligt mål! Nej! Yes! Bra block, Christian. Nej! Okej, okay. Skottläge för någon. Den går! Stolpe! Jag tror den skulle in. Målvakten hoppar inte ens. Han vill lite skottfint upp här då. Och sen skjut.
Vilken räddning! Åh, det är farligt och det är väldigt farligt. Åh, gå inte in i varandra! Men varför gjorde vi det? Den är bra, men det var ju öppet mål. Du hade den nicken, mannen. Jag har ju spelat där. Bra spelat där. Kom igen! Varför? Domaren, snälla blås! Så fattig domare! Testa en 4-3-3 och jag gjorde nästan ett noob-misstag där. Christian, gör inte det igen. Fattar du? Ja, men han kan ju inte ha bollen fortfarande i EA. Så fattigt! Jag bröt den! Han går rätt in i mig! Come on! Kom igen! Få iväg den! Nej! Matchen slutar då 2-1 till motståndaren och jag vet inte, jag hade mer shots on target, mer bollinnehav, så jag vet inte vem som förtjänar det egentligen. Därför inkasserar vi vår första förlust i denna episoden och vi har fortfarande 3 poäng. Episodens sista match spelas mot FC Yerevan. Och han har ett par rare spelare där som kan göra lite skada mot mig. Absolut beast. Skottfint här. Och så, han kör själv! Retur, Neon! Retur! Ta den själv då. Där blev det ett mål! Fantastiskt mål! Come on! Jag höll in den. Han flyttade på sig. Han trodde jag skulle passa en andra. Och där var ett fint mål. Jag har spelat Araujo, Sergio. Men jag har boll! Domaren spelar för det. Va? Offside? Visa mig offsiden. Han är ju helt fri. Det är Johnson. Jag vet inte vem du är. Men du vrider och vänder. Och skott. Och returen. Så fattig retur. Det var ett petmål. Sergio Aguero. Nej, domaren. Det är ju så fult. Skicka ut honom, domaren. Nej, det är fel kort, domaren. Alltså det där målet. Helt seriöst. Nej, du kan glömma att du får 2 sådana direkt. Varför har jag sån otur? Nej, kom igen. Du kan inte. Alltså. Kom igen nu. Klart inte. Den kan vi sno. Peta bort den. Så dålig pass. Där. Till honom. Och så petar in den. Kom igen! Du missar! Nej! Oh my days! Det är 2 gånger det här laget missar öppet läge. Det är andra gången. Nej. Han kommer sweaty. Nej, han behövde inte sweaty. Jag hade ägt sönder det om vi hade ett bättre lag. Vänta bara till nästa episod. Då ska ni få en uppgift att göra. Ni ska väl... Han kan sätta öppet läge. Kan inte mina spelare? Straff, jag vet inte vad jag gjorde. Det är för jag tajmade fel, för det laggade. Så, ja. Visste det. Vi tar ut målvakten. Men det går inte. Det här laget är, alltså de har spelat 3 matcher idag. De är supertrötta. Mannen, han dödar mig. Jag tycker bara vi glömmer den här matchen så fort som möjligt. Vi har alltså bara 3 poäng efter 3 matcher spelade. Som ni ser där så har vi 1757 kronor i banken. Och er uppgift till nästa gång är att skriva på kommentarerna vilken spelare jag ska ta in. Och jag tänker bygga 2 lag. Ett lag ska vara BPL-lag för att de har så många bra och billiga spelare. Och ett annat lag kan vara vad som helst. Det kan ni bestämma senare. Men vi ska först bygga ett BPL-lag och då vill jag att ni ska ge mig en billig anfallare. För 1757, vem har jag råd med en billig BPL-anfallare som är grym? Skriv det i kommentarerna så ska vi se vad vi kan göra. Och den som blir mest populär, den skaffar vi tills nästa episod. Då hoppas jag ni tycker om att Jakten på Zlatan är tillbaka. Tyvärr så gick det inte så bra den episoden, men jag hoppas ändå ni tycker om serien. Och ja, som sagt, skriv kommentarerna så ska vi se vad vi kan göra till nästa episod. Så får ni ha det så bra tills dess. Ha det gött!